Ja, Marie Norberg, IT-pedagog i akademin. Hur kan man utveckla nya verksamheter kring e-lärande? Det viktiga det är ju att kunna se vilka möjligheter som e-lärandet ger. Och då är inte det helt enkelt, utan då kanske man kan behöva hjälp utifrån genom att ta in en IT-pedagog som kan visa på alla de här möjligheterna som tekniken ger idag. Och det kan handla om att stötta så vitt skilda områden som en lärare som startar företag och utvecklar egna läromedel. Det kan handla om en myndighet som behöver hjälp med e-lärande. Och det kan också handla om mäklartjänster, att föra ihop kund och utbildare, till exempel mäkla kontakt mellan lärare och elev. Ja, i de olika möten som du har haft under e-akademiperioden så har du träffat olika människor. Är det några idéer som du tycker har varit lite extra bra? En sån bra idé handlar just om att mäkla tjänster. Och det handlar då om att skapa kontakt mellan lärare som kan erbjuda modersmålsundervisning via nätet till då elever med ett annat modersmål än svenska. En annan sån bra ett sånt utvecklingsprojekt som också är värt att nämna tycker jag, det är ju ett webbaserat läromedel i spanska som en komvuxlärare har arbetat med att ta fram. Ja. Om du tittar på målet verksamhetsutveckling, nya företag, nya verksamheter, är det några saker där som gör att det är svårt att få igång nya verksamheter? Ett stort problem just nu, det är ju att marknaden inte är riktigt mogen för till exempel e-lärande material. Att det inte finns tillräckligt bra material och efterfrågan finns inte heller. För att det är så väldigt många som inte vet hur man arbetar digitalt idag.